Nu ska jag sjunga. Ska du vara med? Kör då. Är du med? Ja. 1, 2, 3. God morgon, god morgon. Hör fåglar sjunga glatt. God morgon, god morgon. I kör. Jag kan inte ens låten. Men... God morgon, Jimmy. God morgon, god morgon. Oskar har slagit ner. Jag vet inte. Hej på er. Idag ska jag till frisören. Och det är inte vilken frisör som helst, utan det är min bästa vän Ayona. Det ska bli kul, för ni har ju sett typ, eller jag vet inte, ni kanske inte tänkt på det, men jag tänker på det, jag är apful i frisyren just nu. Och så har jag sett att senaste gången jag har suttit i det här ljuset så är jag typ rödhårig. Jag är lite rödhårig i grund och botten, men nu har jag kajkat upp hårfärgen själv. För sist jag skulle till frisören så blev det inte av. Och idag ska jag äntligen fixa det här jävla kroppboet. Jag behöver verkligen klippa mig också. Det är ganska slitet. Men ja, det senaste jag var hos frisören var i somras. Och jag tror många vet hur känslan är när man har inte varit där på jättelänge och håret är ostyrsligt, och vad man än gör med det så blir det fult. Så det ska bli skönt att få fara dit. Och jag vet faktiskt inte vad Jonna har tänkt göra. Jag har sagt att hon får fria händer. Så att hon ska klippa och färga i en annan kulör. Det blir skitspännande att se vad det blir. Jag ska bara snabbplatta håret lite grann. Sen ska vi fara. Ska jag nog sätta upp det, tror jag. För att det är så jävla fult. Ja, men jag längtar. Jättemycket. Så det blir en liten vlogg hos frisören idag. Kan ju bli kul. Eller inte. Jag tror det kommer bli skit bra. Jag är skittaggad på att se vad det blir. Jag har en liten hum om att jag tror att hon tänker göra mig mörkhårig. Men vi får la se. Nej, nu stänger jag av den här. Nu tror jag det är dags att fara. Jag ska hinna köpa en present till mamma också. Hon fyller på fredag. Så det ska jag göra. Jag vet, Jimmy ska fara och träna också. Så han vill väl göra bort det. Nej, nu far vi. Jag tänkte bara säga det att mitt hår ändå vuxit jävligt mycket sen jag klippte det kort i mars. För jag klippte det typ så kort. Fick något uppjuckat. Bara, men jag klipp kort. Så det har ändå vuxit typ en decimeter. Plus att jag har haft löshår instoppat och klippt av det lite till efter det. Och ja. Jag har några jävla superhår. För det spelar ingen roll heller hur mycket jag har blekt, färgat och... vad heter det? Experimenterat. Så har jag ändå bra hårkvalitet. Alltså det är tjockt och det tål ganska mycket. Men nu jävlar far vi. Så vi får någon bukt på den här tokiga kråkboet. Rosa! Det blir ju skitcool. Den är hemsk. Jag tror inte det där. Blir det där märkt sen? Jag vet inte. Alltså det här är ju som kemi. Ja. Vi får se vad som händer. Det ska vara ungefär som det är i botten. Ja. Och så blir det en touch av rosa eller lila. Jag tror den där kommer bli lila sen. Så det blir jävligt spännande. Skitcool. Mm. Spännande. Kolla vad du har lagt hårfäste. Ja, jag har ingen panna. Jävligt liten panna. Jag vet inte, men jag är ju den fäste. Ja.
Jävla konstverk det här. Vacker. Ja. Då tar jag bort sminket på min finne. Feeling like